Hej, hi, hello. Alltså, Isis ska få ut på skattjakt. Ja, ni vet, man kunde ju fynda ganska kraftigt på Black Friday. Så jag köpte en liten present till henne faktiskt, det är hon värd. Men jag tänkte att hon ska få slita för den. Får man presenter av mig, då får man minst slita för dem. Så jag ska ut och lämna ledtrådar nu här lite överallt. Men det är lite uselt väder. Så det kunde ha varit en bättre dag. Men ingenting piggar upp lika bra som en skattjakt, så nu kör vi. Det liksom känner det är att okej, jag borde börja baklänges, men det blir så knepigt. Det känns som att jag har tagit med vatten över huvudet eftersom det regnar. Jag har basically vatten över huvudet. Det kommer ju inte lägga lappar någonstans, de kommer ju bli sjöblöta och inte gå läsa sen. Jag kanske borde gå till gallerian och lägga lappar där inne, men då kanske någon snor dem, så vad gör jag? Change of plans. Jag hade först tänkt lämna ledtrådar på lappar. Jag lägger lite överallt. Då tänkte jag, om någon annan hittar dem, då kan ju de följa hela trailen liksom. Så nej, jag lämnar bara lappar med lite information på, lite överallt. Sen får hon texta mig och få ledtrådar eftersom hon söker. Då vet jag också ungefär hur långt hon har kommit i sin search. Man börjar enkelt, lägger en lapp. Fast ingen snor den och att hon förstår att det är just den här bänken. Den är vid toan liksom. Här har vi ju jättelätt ställe. Homer Simpson. Där lägger vi en lapp. Det här blir jättebra. Vid en tomtegrej lägger vi nästa lapp. Jag låtsas handla, jag köper något i alla fall. Det är så skämmigt att gå hit annars. Utan att göra något. Här är liksom min vegohörna. Det här blir lite osäkert. Någon kanske tar den. Men då har jag handlat klart. Och alltså då är det bara en lapp kvar. Den tycker jag lägger ut det. Och sen går jag hem och säger åt honom. Nu är det skattjakt. Det är jättehalkigt. Jag far hit och dit. Alltså jag borde ha tagit mina nya JFR. Pjux, men så långt tänkte inte jag. Eller snarare jo, det gjorde jag. Men jag vill typ som spara dem. För de är så fina. Nu tänker jag sista lappen. Jag är här vid kyrkan i min vante. Så där, då var alla ledtrådar på plats. Jag tror det. Har jag glömt någon så är det rätt så kört. Men nu går jag hem och kukar igång Lillstintan. Man kan väl inte kalla henne Lillstintan längre. Hon är ju 14 bast, seriöst. Ja, hon kommer med andra ord och reger såhär, vadå skattjakt? Tror ni jag är 4 eller vadå? Nåja, det är en belöning i slutändan och det är mer än en klubba den här gången. Men jag är hemma och nu sitter jag i Issus säng. Hon gick och tvättade sina glasögon från det värsta fingeravtrycket på där. Hon har fått nya faktiskt. Ett Black Friday fynd. Som ni vet så får alla barn i Sverige glasögonbidrag. Och när man dessutom kombinerade det med Black Friday special på Specsavers så kostade hennes nya glasögon med antireflexbehandling bara 154 kronor. Man bara, perfekt. Så jag har alltså fyndat två saker under Black Friday. Båda sakerna till henne dock, men det är väl inte så konstigt. Behold the new glasses. Visst är de fina, helt underbara? Mm. Och de har fina sådana här på kanten. Ja, skärmarna är så underbara, så pärlemål. De var jättefina, så vilket fynd alltså. Så nu har jag två stycken. Ja, nu har två par. Nåja. Jag sa nyss till tittarna att jag har fyndat två saker under Black Friday. Båda sakerna till dig. Det där är ju ett. Mm. Men då den andra kanske du undrar vad det är. Ja. Men den har jag faktiskt gömt. Så jag tänkte att du ska få gå på skatt. Ja. Har du gömt den inne eller ute? Ute kan man säga. Ja. Så det är en rätt rejäl skattjakt. Mm. Och jag kan inte garantera att mina ledtrådar inte har försvunnit liksom så här. Men då får vi ta det om det skulle hända. Här är i alla fall första ledtråden. Du ska ut på skattjakt.
Det finns 6 nummer att hitta. Ledtråd till första stället lyder: herrskor i gallerian? Frågetecken. Homer Simpson tofflor är alltid rätt. Okej, okay. Då ska du alltså ta dig dit och se om du hittar något. Intressant. Tror du klarar det här? Det är liksom en lek som 4-åringar leker. Nej, det här är ju kul. Det är mycket roligare att bara här få en present, hej då. Ja, okej. Okay. Ja, men då så. Okej, nu ska jag ut på skattjakt. Hennes ledtråd. Herrskor i gallerian? Frågetecken. Och sen bara Homer Simpson tofflor alltid rätt. Det enda jag tänker på när jag hör Homer Simpson tofflor, det är så här Netto, för där hade de det. Jag tänker gå och kolla där först. Och fy, det stinker fett äckligt här ute. Det har regnat. Om det inte är där så vet jag inte vart det är. Men vi kollar. Alltså jag vågar inte gå över vägen. För det, eller över järnvägen. För det är fett halkigt. Alltså det är skithalkigt verkligen. Och jag kommer ramla på järnvägsspåret. Och bara för det kommer komma ett tåg och jag dör. Alltså jag gick till Netto för att kolla på de här Homer Simpsons tofflarna. Men det är ingen så här. Hon sa att hon skulle lägga lappar vid varje så här grej som var rätt. Och så skulle jag smsa henne för att få nästa ledtråd. För hon kan inte skriva på lappen, och kommer folk följa och ta den. Typ, fattar ni? Men det är ingenting där. Vad jag vet. Så följ helskor i gallerian. Fast det känns som att hon skulle inte ha gått så långt bara för en grej. Eller? Okej, jag har gått till Miro för jag tänker... Hon tänker på Dishman. Där har de säkert homertofflor och det är... De har herrskor också, I guess. Jag gick till min rum och kollade om de är där, för annars vet jag inte. Ja, det regnar. Jag hittar honom så fler. Där är Lau. Jag vågar inte filma här inne, det är fett mycket folk. Men jag smsar om nästa ledtråd. Jag har fått nästa ledtråd. Jultomten har en väldigt fin stol, inte sant? Men handlar han alla klappar på Rusta? Vid en av hans granar vid stolen hittar du nästa. Okej, jag tror jag vet vart det är. Jag tror det här är ute bara. De har en sån här tomte, vet du, med stol. Så jag guess. Om det inte är där så vet jag inte vad. Jag vågar inte hålla upp kameran här, men jag tänker det är typ så här. Det är en stol bredvid mig. Det är typ som en tomtestol. Fin vinkel, men alltså på riktigt. Jag är i en galleria och filmar. Det här är fett jobbigt. Precis, den där stolen menar jag. Jag vet inte om det är en lapp där, jag vågar inte kolla. Fan, stelt att gå fram och kolla på en stol. Men vi får väl göra det. Men varför skulle hon inte en lapp här? Nu är det ingen lapp här, då är jag fel. Eller? Jag ser ingen lapp. Alltså det måste vara. Jag fattar inte. Är det under isbjörnens fot? Jag vågar inte lyfta för ett stelt att stå här och lyfta på en isbjörns fot. Kanske det man måste göra då. Nej, det där var lim. Jag hittar inte. Det måste vara här. Om det inte är här så är det ingenstans. Eller va? Då är det inte, då fattar jag inte vart det är. Oh, här är den. Jag hittar den. Jag har fått nästa ledtråd. Glutenfritt bröd är bra för många. Vill du så stort utbud i ett hörn i butiken som tur är. Kommer du ihåg alla dina piruetter gjort i affärer? Okej, då är det Willys of course. Alltså förlåt för vinkeln, men det är folk överallt. Jag faller inte. Jag hittade den. Wow. Perfekt. Okej, jag har fått nästa ledtråd. Eldorado-nullar. Blir det billigare om man köper många samtidigt? Kolla prisskylten noga. Då får vi gå till Eldorado-nullarna, I guess. What? Det är inget här. Här är det en lapp, men den låg på golvet. Vid snabblunarna. Är den här? 25. För jag skulle jämföra priset. Kolla på skylten noga. Så den låg på golvet, ihopskrynklad. Jag tror det är den här, så jag tar väl den. Nästa ledtråd. Efter en lång dag med shopping behöver nog hela kompisgänget besöka toan, men om man... inte är nödig själv kan man vänta utanför på en bänk på sin favoritplats längst ut till höger. Okej, jag vet vart det här är. Vi går dit. Toorna, bänkar. Men jag hittar ingen lapp. Kanske den bänk där. Jag har aldrig gått längre in än så här. Längst till höger.
här. 14. Just det, det står nummer på alla lappar som jag kommer behöva tydligen. Okej, då är det en grej kvar. Om det var 6 ledtrådar så har jag tagit 5. Fått nästa ledtråd. Oj, någon hade för bråttom till gudstjänsten i kyrkan. En tappad vante vid ingången. Tur någon la den på muren bakom stenpelaren. Då går vi till kyrkan. Jag är vid kyrkan här nu, ingången. Och jag skulle leta efter en vante vad jag förstod. Men jag fattar liksom inte riktigt. Where is a vant? Like, where är någon vant? Här! Vänta, va? Jo, vad äckligt. Här är en vante. Hon har stoppat lappen i vanten. Är vanten våran? Nej. Då skulle hon ha sagt det. Okej, här. Okej, 11. Gå nu hem till ditt rum och titta på din säng. Ja, okej. Då gör vi det då. Jag klarade skattjakt. Det var lite krångligt kanske, men... Ja, det gick ju bra. Okej, nu är jag hemma. Jag har alla mina lappar. Och det här var det som låg på sängen. Det är så värsta skattjakten, så jag måste tänka med min hjärna. Det står så här: 29 bokstäver i alfabetet. Varje nummer motsvarar en bokstav. Kasta om bokstäverna till ett ord. Leta där. Aha, då måste jag liksom leta upp alfabetet också. Så här, för vilket nummer är vilken bokstav? Typ så här, första bokstaven 1, det är ju då A. Det blir så, fattar ni. Ja, då ska jag gå upp alfabetet. Vi har inte det i huvudet. Eller vänta, vad har jag visst? Men, eller vänta. Det är bara räkna vilka är dum i huvudet eller... Jaha, kasta om bokstäver till ett ord. 5. Då måste jag ha en penna. 5 då. Nummer 5. Då är det bokstav E. 14. Oj, vänta. N, om jag inte tänker fel. N. 14. Mattelektioner. 12. L. Det här kommer vara svårt att veta. Jag ska vara så. 3. Det är ju C. C. 25. A, B, C, D, E, F, G, H. Y tror jag. Y är 25. Vad var C? Det var 3. Ja, då är det bara en kvar. Det är 11. Of course. 11. K. Tror jag. K. Va? Nu står det en cyk. Kolla. Hur ska jag kunna... Är det här ens ett ord? Cykeln. Det måste bli cykeln. Nej, det går, nej. Jo, cykeln. Cykeln. Men cykeln måste det vara. Jag är lite smart ändå. Okej, jag ska gå ut och hämta det. Min tå, ni vet, har nyss börjat bli lite bättre. Jag kan gå med en av mina skor. Förut hade jag andra skor som var fett kalla, men jag kunde inte gå med de andra för min tå typ dog. Och jag känner nu att jag kan inte ha de här fortfarande, de är för trånga. Eller de är inte trånga, men alltså, min tå, för att något är fel med den. Eller jag tror jag bröt den på riktigt, för att det har aldrig gjort ont så här många dagar efteråt. Någonsin, och jag kan inte ens gå på den. Jag får liksom trycka upp tån och sen gå på typ hälen. Om jag undrar varför jag inte har en jacka, så är det för att cykeln är bara här ute. Jag har inte på mig. Okej, cykeln. Men vi har ju två cyklar som är exakt likadana förutom sadeln. Det här är ju våra små cyklar. Okej, jag ser här. Det är en påse. Eller kan det vara den här? I guess it's this one.
Yeah, let's go up. Jag tänker inte öppna den här uppe. Då har vi här då, en del liten påsar. Ja, med ett, jag kanske inte borde skaka på det, för då kanske det går sönder om det är något tåligt eller något, I don't know. Så då ska vi läsa lappen också. Det är en lapp. Du får alltid med en lapp. Okej. Okay. Ska vi läsa en lapp för dig från Jules. Issy. Det känns som att såhär, på bröllop, ni vet, när de såhär toastar och så står någon och pratar. Okej, okay, ja. Du är den finaste och snällaste dotter man kan önska. I love you forever. Och kan du komma bara, vadå I love you? Det är såhär vårat sätt att säga jag älskar dig. För att det var såhär en liten bebis en gång på Facebook som skulle härma sin mamma, jag vet inte vad hon sa. Och då lät det som att han sa, när hon sa I love you, och han bara I love you. Eller hon, jag vet inte om det var en tjej eller kille bebis, men ja. Glöm aldrig hur mycket du betyder för mig, Jules. Nå, alltså, jag, nu kommer folk bara, varför reagerar du inte? Alltså, jag har jättesvårt att reagera på sånt här. Så alla mina känslor blir, alltså jag kan vara skitglad för grejer och typ inte bara typ sitta så här och vara jätteledsen för grejer och bara, alltså, det är bara, alltså jag, ni vet, jag visar typ inte känslor för någonting, men ja. Jag kan som inte säga tack för att hon sitter ju inte här, men alltså, ja, jag får säga tack till henne. Och då är den sån här. Och man ska lyssna på det. Jag tycker det låter som strössel. Jag tänkte det, bara vänta, har jag fått strössel? Okej, okay, vi öppnar. Vad läskigt. Jag vet inte ens vad det är. Det är en liten kartong. Det kanske ligger en bomb här som öppnar. Nej, okej. Okay. Åh, vänta, vad? Hur har man gjort det här? Men, vad sött. Kolla, det står, det är ett halsband. Och så står det I love you. Men vänta, hur har hon fått till det här? Kan man köpa det på internet? Jaha, det är så här man får välja med sig. Man kan typ så här, som till exempel med så här, man kan köpa en stjärna. Då är det samma att man kan typ så här, välja själv om man ska skriva på grejer. Typ så här, muggar och sånt. Så om man gjort det... Vad cute. Och jag älskar faktiskt halsband. Jag brukar inte ha halsband så ofta, men ibland har jag halsband och det är nice. Det är bra. Hoppas på att det här kostade fett mycket, då får jag ångest. Vad sött. Och så är det en liten blomma. Ser man ens? Jag vet inte om det speglas. Jo, det gör man nog. Okej, okay, it's a blomflugande lamp. Ah, ja. Förlåt mig, jag skits nu. Jag måste säga tack till Jules. Sen får jag testa det här. Jag vill se hur det ser ut med min... Det kommer att vara snyggt i mitt röda hår. Rött... Nej, va? Snyggt i min röda tröja menar jag. Men jag går in och tackar henne. Hon skulle inte ha varit med och öppnat, men... Nej. Hur ska jag göra? Ska jag komma in och bara tack? Tack, vad snäll du var. Jo, men hur har du fått till det där? Kan jag köpa det på internet, eller va? Okej, okay, let's see. Då tror jag är så att den... Rätt. Oj, sorry. Så. Nice. Så det här känns som i filmer, du vet. Barn får ett sånt här halsband och ja, eller hur? Sen händer det föräldern något och den där. Men den var faktiskt cute. Den var jättefin. Jag tyckte det var härligt att det var en blomrack. Jag sa det. Där. Ja, det var jättesöt. Och den är så fin och silvrig. Jag gillar silver. Tid mitt hår blir också jättefin. Ja, du har rätt. För svart är en kall färg och silver är kallt. Ja. Det matchar till mina glasögon också. Då ska jag ett avslut. Jag är lite trött i hjärnan för jag var i gallerian. Jag behövde tänka varje ledtråd var såhär, vänta. Kan det vara där? Sen tänkte jag att hon körde så här mind tricks med mig. Att det var så här, att hon tänker att, ja men det är såklart att man ska gå dit, fast egentligen är det på ett helt annat ställe. Men jag klarade det ju. Det var lite svårt vissa gånger, för lapparna var bra gömda också. Så det var så här, vänta, är jag rätt? Men I did it. Och förlåt om det blev lite dålig filmning, men det är jättejobbigt för mig att filma när det är mycket folk. Så jag försökte mitt bästa. Men nu ska jag avsluta. Tack för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera, gilla och dela och kommentera. Så hörs vi i nästa video. Va? Vad gör jag ens? Ah, ja. Alltså min hjärna är helt slut, jag vet inte vad jag ska säga. Och just den grejen, det var skitläskigt att gå ute för att det var så vansinnigt halkigt. Så jag höll på att halka minst 50 gånger för att det var så halkigt.
Det var skitjobbigt för jag ville bara gå fort, men jag var tvungen att gå så här skitsakta för att det halkade. För att det var så halkigt, så jag bara why? Men ja. Ja. Men nu ska jag vila min hjärna en stund. Och sen vila min hjärna en stund till. Va? Nej, det är mitt sätt att säga att jag vet inte vad jag ska göra. Jag får hitta på någonting. Antagligen kan jag redigera någonting. För jag har ganska många videos som måste redigeras. Spännande. Hashtag spiritkärlek. Hashtag typ så här, hashtag juice är en bra moder. Nej, det låter jättegammaldags. En bra mamma. En bra mor. Har ni tänkt på hur många olika ord det finns med mamma? Mamma, mor, moder. Det är typ de som finns. Okej, ja. Men hashtag något sånt eller hashtag juice är snäll. Ni får hitta på någonting eget. Som är snällt då. För det tycker jag att hon förtjänar. Hon är snäll. Och duktig på allting. Hon gör så mycket för oss, alltså mig och morfar. För att jag kan erkänna att jag är inte alltid en så här person som hjälper till så väldans mycket med grejer. Alltså jag kan bara stå. Det är mycket för att jag inte vet hur jag ska hjälpa till. För att jag själv har typ så här fett stora problem. Det enda jag liksom har som ansvar, det är väl egentligen skolan. Ja. Så hon är en hyper, nej. Vad heter det? En aktiv? Nej. Hyperaktiv? Nej. Vad heter det? Ni fattar vad jag menar. Ni, jag tror ni fattar. Men ja, nu ska jag gå. Så tack för att ni tittade. Glöm inte prenumerera, gilla och dela. Så ses vi. Hej då! Det känns som att det har varit fett tråkigt i slutet. Men som sagt, jag är jättetrött. Alltså. Jag är jättetrött. Och jag har ont i min huvud. Nej, mitt huvud. Nej, jag sa inte min huvud. Jag sa mitt huvud, okej? Okay? Ni inbillade er bara. Nej. Hej då. Tack.